God morgon internet. Casey Neistat har ju sin Tech Tuesday och jag funderade på om vi kanske skulle göra så att vi kör teori tisdag här på En sak idag. För idag tänkte jag att det skulle handla om Dunning-Kruger. Jag vet inte om ni har sett den här modellen någon gång. Den ser ut ungefär på det här viset. Där vi har två stycken axlar här. Där den ena handlar om din kompetens och hur mycket du kan om någonting. Och den andra skalan här, den handlar om hur säker du är på att du har rätt. Alltså ditt förtroende till din egen kunskap. Och lyckligtvis i alla fall så finns det något positivt här. Och det är att när vi är här nere allra precis i början på att vi börjar kika på någonting. Så då är vi medvetna om att vi inte kan speciellt mycket. Men sen går det fort ut för. Vi liksom kliver direkt upp på det här som man kallar för peak of Mount Stupid. Jag hade en kund i förra veckan som beskrev sitt eget företag som att de har byggt we built an institute on the peak of Mount Stupid. Och det där är tyvärr alldeles för vanligt. Och vill man se det här i effekt så kan man tänka tillbaka på hur det var i somras med skogsbränderna. Det tog ju ungefär 3 timmar så hade hela det svenska kollektivet hade ju bestämt sig för att alla som jobbar professionellt med att bekämpa skogsbränder och planera för det och så, de var ju dumma i huvudet. För alla var ju här uppe och förstod precis hur enkelt och självklart det var att lösa det här problemet. Grejen är att när vi sen lär oss mer så inser vi hur komplex frågan är. Och då är det lätt hänt att vi trillar ner i det som man kallar för value of despair. Alltså där man blir lite uppgiven över sakernas förhållande. Och så kan man antingen stanna där nere, vilket jag ska komma till. Det känns som det är rätt mycket där vi befinner oss just nu med internetutvecklingen. Eller mediernas och politikernas och tyckarnas syn på internetutvecklingen. Att vi är här nere, allting är svart, allting är hopplöst, allting är värdelöst, allting är livsfarligt. Det jobbet man sen måste göra, det är det som vi gör tillsammans här på En sak idag. Det är när vi försöker ta oss upp för den här, mot den här platån av sustainability, platån av hållbarhet kan man säga. Där man hela tiden kan försöka driva den här utvecklingen och göra den begriplig både för sig själv och andra. Och se till framförallt att man letar efter möjligheter i de här utmaningarna. Att man inte bara stannar i att saker och ting är svårt och värdelöst och hopplöst och farligt. Och tittar vi då till exempel på den svenska politiken nu så har vi har ju mandatpingis och talmansterror och korridorskäbbel och det känns ju som att hela den svenska politiken just nu bara handlar om spelet och inte alls om saken. Och att i det läget överlåta på de här politikerna att lagstifta och reglera internets framväxt, det känns för mig fullständigt livsfarligt. Och vi såg ju exempel här nu med EU-omröstningen runt paragraf 11 och 13 till exempel med länkskatten och censurmaskinen och så vidare. Det där är, hur man än vänder och vrider på det, så för den framtida utvecklingen så är det dåliga lagar. Och då kan vi titta på nästa aktör som är problematisk här, de svenska medierna som verkligen, alltså de är sinnebilden av Dunning-Kruger egentligen, hur de har älskat internet och hatat internet och älskat internet och hatat internet i takt med att tekniken utvecklas och man antingen tycker att det är det bästa sen skivat bröd eller man tycker att det är demokratins undergång. Och för att backa tillbaka till paragraf 11 och 13 och det som hände i EU så är det helt otroligt hur man har kastat bort all objektivitet man skulle kunna ha i den rapporteringen eftersom man var en part i målet. Men det har man aldrig redovisat. Mycket snuskigt. Man kan också se det på hur de driver polariseringen mot techjättarna rent allmänt och hur det hela tiden kommer tillbaka till att onda Google och Facebook har snott våra annonspengar och därför är de farliga för demokratin. Var bättre bara. Och till sist, vi kan hålla på länge här, men vi har också de här tyckarna som utan någon som helst varken vilja eller förmåga liksom betraktar teknikens möjligheter på ett oerhört isolerat och skadligt och destruktivt sätt. De tillåts sätta agendan på debattsidorna, det skulle vi väl kunna leva med kanske. Men de tillåts dessutom sätta agendan i ganska hög utsträckning vad gäller skolans utveckling, omsorgen. Alltså område där vi verkligen skulle behöva bestämma oss för att använda tekniken för att hitta möjligheterna framåt. Så det vi ser nu det är ganska mycket Dunning-Kruger i sitt esse.
Och det här, jag försöker ju vara positiv här, men emellanåt så måste man liksom dippa lite grann och försöka se att allting är inte rosenskimrande. Och just det här med Dunning-Kruger, det tror jag vi ska försöka förstå lite mer av. Och då vill jag tipsa om en alldeles utmärkt podd. Den heter Dumma människor. Det är Lina Tomsgård och Björn Hedensjö som gör den tillsammans. De har gjort 2 avsnitt redan, finns där ute, Dumma människor. Det 3:e avsnittet ska handla om just Dunning-Kruger. Så att jag tycker att vi tittar på det och sen så börjar vi föra en diskussion om hur vi ska få liksom en armé på plats som kan försöka bekämpa både Mount Stupid och Valley of Despair och se till att vi tillsammans hittar upp den här Plateau of Sustainability. Så tänkte jag. Och det här var en sak idag, producerat av mig och Joakim Jardenberg. Vi håller där och så ses vi imorgon.